go after I'm myself. Heart forgiven, heart forgiven. Faith is in our heads, castles made of sand. No moccasin, no regrets. And you came my way on a winter's day, shouted loudly, come out and play. Can't you tell I got news for you? Sun is shining and so are you. Shining! Vilken start, Nicky! Sebastian, vi har hittat vår gemensamma nämnare nu. Jag har ju samma kärlek för den här låten som du har. Det finns ju inget bättre än låtar som väcker så goda minnen till liv. Framförallt från mitt bröllop. Den här låten var alltså avslutningen på bröllopsmiddagen. Alla gäster stod på bord och stolar, det var konfetti. Till och med min 70-åriga svärfar dansade. Uff. Det här var riktigt snyggt! Ja, det är bra! Ja. Och du, Axwell och Ingrosso, alltså Sebastian då, inte Bianca och Benjamin ikväll. De Swedish House Mafia-bröderna har inte gjort en enda låt som inte river ett hus. Och det slarvar du inte bort, det är tillfället, eller hur? Det här var så bra! Ja, alltså, ja. Oj. Jag säger så här, Sebastian, du visar verkligen att du hör hemma här. På scenen, i Idol, musikbranschen. Alltså, jag kan inte hålla mig. Det här är så sjukt bra. Ursäkta, det här är så bra. Jag blir alldeles tokig. Jag måste verkligen säga det också. Den här elektroniska världen som du är inne i och det här med dansbitarna, det är det du ska göra. Du är bara en vinnare. Bland annat. Bland annat.